Ja, du är ju sjöman så du vet ju vikten av disciplin. Man är en del av en besättning, man har ett gemensamt mål. Och vårt mål är att försöka hitta en hedlig, ödmjuk och nyttig liten kristen pojke här inne. Och hittar vi inte honom så... så blir du kvar. Välkommen till Bastøy. Här talar vi inte om vad någon har gjort eller varit med om. Här finns ingen fortid och ingen framtid, här finns bara nu. Om du ska vara här så må du lära upp för det. Vad har jag gjort med dig? Och så hela världen går under i vågorna så hade det med oss att göra. Den andra brunsticka. Sen 19, sätt dig ner! Det är för vidriga fantasi. Försvinn! Flykt är ju bara... barnslig fantasi. Du hör hemma här. Du har sett lite av världen och så tror du att du förstår, men det gör du inte så. Nej, det betyder det mer jag inte förstår. Ta mig med dig. Vär så snill att vi är där. Gå! Vär så snill!